Mange Smith fortfarande glassig men. Ny låt, ny show, här är jag, tralala. Okej då, nu är vi här ute igen och välkomna till det här avsnittet. Vi sitter i båten här och har precis korsat fjärden här över böljande blå. Och idag så vankas det lite förleksfiske efter gädda. Och iskalla förutsättningar. Ni ser på rutan här är helt isbelägg. Det blev som slush i början och nu är det stenhård is på rutan när vi körde över. Men jag tror vi är heta idag. Det tror jag också. Jag vill bara säga en sak innan vi börjar. Fox Rage kanal här kommer nu under året vara fullsmockat med bra fiskeinnehåll. Och det finns 3 grejer ni måste göra om ni gillar det här och vill se mer. Likea klippet, följ kanalen och så är det en liten ringklocka här nere också. Den ska ni trycka på för då kommer ni få noteringar om när nästa klipp kommer. Och det är så här underbart det är. Vi kommer ta med er ut och fiska på sjön och visa hur vi gör. Och idag så är det förleksfiske och vi har is i vikarna, is i ringarna och det är ganska tidigt på säsongen än. Så vi kommer idag försöka lägga fokus på att fiska i steget innan lekplatserna. Alltså på grynner och kanter in mot leken. Och hoppas på att ta en stor gädda helt enkelt. Det är planen, men vi är laddade. Ja, så nu ska vi börja fiska. Så ses vi när jag håller in till det. Vad börjar du med Per? Jag kör en Pro Shad 28 cm. Härligt. Vilken Det är färg. lite glitter. Ja, den där är riktigt het alltså. Svart silverglitter. Riktigt trevlig. Så jag har shallow-riggat den med och satt på en liten tyngd bara längst fram. 10 gram tungsten. Ja, riktigt. Och fiska långsamt. Storfiskmagneter där. Det första stället vi är på här nu, det är flera grynner som ligger utanför fastland och lite grundare fiske. Så de leker där inne och här ute är de och hänger innan leken. Så, eller det är vår teori i alla fall. Vi får hoppas det. Sen är det, gäddan leker ju under hela våren. Och så är piken i mars-april någonstans. Och nu innan lek så samlas de upp utanför lekområdena. Och då är de tjocka och fina. Men där vi är idag så är det... Vi jagar ju stor fisk idag så det kan vara ganska trögt och sådär, men rätt vad det är så hittar man rätt ställen och fläckarna där de står, då kan man ha roligt fiske. Så vi får se helt enkelt. Ice bitte. Vi har haft en kall natt och en kall morgon här och redan här efter några kast så är det is i rullen och is på ringarna. Men så är det. Det är inte alltid behagligt och lätt att vara en spinnfiskare, men det ska värmas upp lite här under dagen. Så. En strategisk grej som vi har valt att göra, det är att fiska lite djupare och lite längre ut här när det är morgonfiske. Just för att det har varit så kallt också. Så tänker vi att liksom grundtoppar och lite grundare värms upp lite under dagen. Då kan man gå lite grundare om man vill det. Ja, men jag kör ju en Pro Grab faktiskt här. Så det är ett så här förföriskt vårbete med en fin förlig svans som bara lunkar fram. Man kan ju säga så här att det jag och Victor har valt att börja med idag. Jag kör en Pro Shad 28 cm i den här färgen. Som är lite glittrig nu när det är solsken och liksom naturligt färgat. För det är ganska klart i vattnet här längre ut. Och sen har Victor börjat med en Pro Grab 23 cm med curly tail istället. Och det är bra, då kan vi hjälpa varandra lite och kolla vilka beten som funkar idag. Så får vi prova runt lite såklart också. Precis. Så där ser den ut. Det är jäkligt exponerade ställen vi fiskar på. Och det är oftast inte många hugg man får här när man
Om man köper. Har du riktigt bra fiske så kan man ju få en 10 fisk på en dag, men det är inte vanligt. Speciellt inte så här tidigt på våren. Men vi har chans på riktigt stor fisk i alla fall, så det känns ju jäkligt skönt. Så himla kallt i natt och nu på morgonen, och här blåser också så det blir ännu kallare. Och det är totalt kaos. Rullarna fryser, ringarna fryser, elmotorn går inte att fälla ner och sådär. Ja. Men det ska bli varmare under dagen, så vi får hoppas att det blir lite lättare att veva in vetet. Men så är det. Det här har varit våran vardag nu idag. Att det är is i ringarna. Och det är hemskt jobbigt faktiskt, för att det bromsar upp när man vevar in och man fastnar när man ska kasta. Och, ja, det suger helt enkelt. Rullen lika så, men det är ju bara att nöta på. Här var en till ring som har fastnat helt och hållet. Ja, men det här förläggsfisket, det kan vara trögt och man kan undra vad man håller på med. Speciellt om man fiskar lite längre ut och lite exponerat. Att det inte händer så mycket. Men rätt vad det är så står en bättre fisk på någon gryntopp eller på kanten, och så smäller det. Så det gäller att ha pannben. Och nöta och tro på det man gör. Det är en nyckel för att lyckas. Vi får se om vi lyckas idag. Nu har vi fiskat här förmiddagen och vi har inte fått ett enda hugg. Vi började på en grynna lite längre ut. Har vi kört lite grundare nu. Och nu går vi tillbaka till och köra lite fler grynnor lite längre ner här. Men det är vårfisket. Det är bara att nöta på dem och vi räknar inte med att få jättemycket fisk, utan vi räknar med att få en stor eller flera stora. Sen kanske man kan få lite ströfiskar också, men fisket är generellt trögt. Men nu ska vi ladda upp batterierna igen och gå för en stor. Så driver ner här nu så kommer det bli bra. Så bara håller vi lite. Ja, driver lite på lite neråt, för det blir här är 13 meter liksom. Ja, men det är bra. Vi kör här. Vi börjar här, för det kommer gå så fort här. Håll inte på liksom körs för nära nu, för vi kommer inte hinna 2 kast innan vi driver över det här sen. Jag vet att jag drev emellan de här grynnorna. Så vi kan nog våga göra det nu också. Ja, det är frågan, alltså det är ett jävla splash där. Skit i det, det är bara kastar av det istället bara. Det menar du med? Så kan man driva på utsidan liksom. Ja, det är ett jävla åkande bara. Du ser, det lägger sig. Det lägger sig. Det är Windfinder stämmer. Yeah. Börjar mojna lite nu. Som de sa på prognosen. Det är trevligt. Får se om vinden mojnar och gäddorna vaknar. Det skulle vara kul. Ja, det är nog den där. Hade precis en följare. Var på och vände på betet 2 gånger. Jag tror den där kan ta igen, för den liksom touchade inte betet än. Det är så coolt att se dem i det här klara vattnet. Kom igen nu, ta igen nu. Ja, vi får dem nu Per. Ja. Tror du det? Ja, vi har hittat en sträcka här nu. Jag har faktiskt haft lite kontakt. Fuck, jag hade nog hugg det. Hade du? Står här och pratar med er och då högg det. Tror jag faktiskt att det var. Det är ganska djupt. Kom här.
Ja, nu krokar vi av den här fina firren. Tog på en sweeper 14 cm gäddfärgen. Så, härligt. Får hon gå tillbaka. Ta av en till. Hej. Bye bye. Nu går vi tillbaks. Härligt. Första firren. Kör vi vidare. Första dagen avklarad. Yes. Det är ganska trögt ändå. Ja, verkligen. 2-3 fiskar upp. Ja. Och iskallt. Och trögt. Ja, så nu är det bara att ladda om batterierna och ta nya tag imorgon. Att det är lite hetare imorgon. Ja. Ses imorgon då. Det gör vi. Ha det bra. Hej. Ciao. Välkomna till dag 2 här på vår fiskesatsning. Vi har precis börjat kasta. Och idag har vinden vänt helt och hållet och vi har valt lite nya ställen att fiska på idag. Prova lite nya områden. Här har vi fått fisk förr och det är fina lekområden här på insidan. Så nu kommer vi liksom drifta på ganska aktivt, försöka hitta fisk och försöka lokalisera var fisken har samlat upp sig lite mer. Och gör vi det, då har vi goda chanser på ett bra fiske. Såg precis en fin fisk. Ja, vi såg det på siden. lodet. Nu kör vi. Ja, jag har redan börjat. Beterna som gick bäst igår, det var ju Viktor hade bra på, visa upp din Viktor. Ja. Sweeper 14 i gäddfärgen. Och sen så fick jag den här på den här också. Det är super slick tjädern i 23 cm. Så det, och den här färgen också, det var den som gick bäst. Så börja med det idag. Jag har ju som igår en liten sol som tittar fram, så jag tror på det där lite glittriga. Och sen Viktors gäddfärg är alltid en gäddfärg liksom, så det kan man köra egentligen i alla väder. Det känns som en färg som funkar verkligen. Ja. Alltid. Faktiskt. Så kör vi 2 olika kort också. Vi fortsätter på det lite. Att jag kör gummi och Viktor kör hårdbete. Det är bra att alternera lite och se lite vad de vill ha innan man går all in på någonting. Jag hugget igår på min sweeper. Jag och Per står och fiskar. Sen bara precis när jag har 2 meter kvar på eller till betet, så bara kommer en 90 plus fisk och bara vänder. Så jäkla coolt. Så klart vatten här, så det är så roligt. Så vi bara drifta lite bortåt. Ja. Härligt!
Ja, en liten firre. Skönt med ett hugg. Och gå tillbaka. Nu ska vi ta farmor här, tänker jag. Bye bye. Vi tänker ju liksom att Gäddan har inte gått hela vägen in än. Det är bara slutet på mars. Och här är så fint, för här har du ett jättefint mellansteg som går runt udden här och bortåt. Och det är precis innan lekvikarna liksom, så det är och massor med stenar och grejer som går upp i dagen, och så är det lite djupare utanför liksom. Så här riktigt perfekta ställen där gäddan samlas upp innan de går in och leker. Och då försöker vi hålla fisket kanske mellan 5 till 2 meter ungefär. Och däremellan liksom. Och fiska på mycket struktur. Ja, mycket struktur och branter och sådär. Och det har vi verkligen här. Här har vi det hela vägen bort. Och då handlar det bara nästa steg. Det är ju bara att lokalisera fisken. Var är fisken liksom? Och vad vill de äta? Vad hugger de på? Och det är ju bra som du sa att inte fiska samma beten. Och stå med 2 gummibeten till exempel. Att man kör en som kör ett hårdbete, en annan färg, och sen kör du en annan. Så får någon ett hugg, då bara jag då byter till det också. Nej, men då blir det. Man vill inte förlora kampen om den som får flest och störst gäddor. Eller hur, Victor? Nej. Så är det ju. Det känns lite som att det här med beten är viktigt också, för fan var det där? Då körde vi en glittrig, då hade vi bytt liksom, vi hade bytt lite mönster från det här klara till att sätta på den där glittriga, och då högg det ju. Ja, och sen kan ju det vara platsen också liksom. Ja, men det är klart att betet är viktigt, det är en aspekt liksom. Ja, det är lite grumligare här, ser du det? Ja, lite kanske. Lite annan kulört här. Stånd lite, gå utåt. Så lätt att tappa höjd liksom. Ja. När det blåser, så man vill ju kasta det liksom. Där är ju stenen, så man inte ligga för nära. Nej. Ja, men det är så jävla jobbigt att kasta mot vinden. Ja. När du kastade nu var det ju svingrund. Ja, det är så. Går ju fortare nu 2, gick upp direkt. Det här är perfekt med att driva ner rakt ner. Ja, jag gör det. Men kolla här liksom. Där har du sten, där och den stenen där. Det är fint överallt här. Ja. Så det är som en flada liksom. Det här med vårfisket, det handlar väldigt, väldigt mycket om timing. För gäddan är ju djupare oftast då, och sen så innan lek. Och sen framåt så här mars, slutet på mars, början på april, mitten, slutet på april. Där någonstans är piken på leken. Och det påverkas av ljus och väder ganska mycket. Och då handlar det om timing. Det handlar om att lokalisera var fisken står. Är den längre ut? Har den börjat leka? Är den däremellan? Och det kan vara dagar som avgör vad fisket är bra eller om fisket har blivit dåligt på grund av att leken har startat och sådär. Så man måste tajma in det där och ha koll på de förutsättningarna helt enkelt. Och det är inte så jäkla lätt. Ibland kan man stå och klia sig i huvudet där och undra vad som händer och hur det kan ha gått så fort och sådär. Men sen får man inte glömma det att leken är ju egentligen från islossning hela vägen fram till någon gång i maj. Så det går att få tjocka gäddor senare också, men du har en väldigt tydlig peak där i slutet av mars fram till mitten på april. Där leken är igång liksom. Och det skiljer sig också lite från vatten till vatten. Så just här där vi fiskar nu så brukar det vara bra hela mars och kanske en liten bit in i april. Och så går gäddan grundare och grundare allt närmare leken. Och så kan man ju tänka på det, ska man få tjocka gäddor lite senare så ska man liksom helst inte in i lekvikarna, för då får man bara de här utlekta fiskarna. Då ska du ligga på branterna utanför lekvikarna. Där har du större chans, för du får ju utlekta fiskar där också, men det är ju större chans att få feta fiskar där. Som man vill ha. Eller hur? Det är det, jo absolut. När de väl har gått in då går det fort. Ja. Du kan ju plocka en gädda precis när den
har glidit in och stått där i bara någon dag och ska släppa rommen då, någon dag senare. Och du vet, då är det som fetast liksom. De sväljer ju vatten också innan leken och pressar ut det här sista i vikt. Så då har du chans att få en riktigt fet gädda, men det går ju så här fort och så är leken över. Så att en utlekt är ju nästan en större risk då. Om du vill ha en fet gädda. Så egentligen det säkraste kortet för att få ut outlekt fisk, det är att fiska liksom i steget innan och gå in för lek. Och det handlar mycket om... Ja, men det är som du säger, timing. Det kan ju vara så här, den ena dagen händer inte ett skit. Andra dagen, då kan fiskarna ha kommit dit. Ja. Så det är ett jävla så här pannbensfiske liksom. Och sen måste man vara ute mycket för att hitta det där. Det är det som är svårt. Är man liksom helgfiskare, då kan det vara jävligt svårt på Vänern. Jag menar, vi har inte haft det lätt på våren. Det är liksom, det är fan trögt alltså. Piska på! Flickan sa. Nu så tänker jag körde ju den här innan. Och den är fin i solen, men det var lite grumligt vatten här, så nu tänkte jag prova en Fire Tiger i Super Slick Shad. Se om det kan vara med en UV-färg där också, va? Ja. Prova runt lite och se vad de vill ha. Vi krigar på. Det är ruggigt trögt. Ja, det är riktigt trögt för tillfället. Solen har kommit fram helt och ja, man blir inte riktigt klok på det här vårfisket ibland. Det är liksom inte det man önskar när man gör en sån här härlig film, men vad ska vi göra liksom? Vi nöter på, vi hade en plan innan och fiska liksom lite utanför, har valt lite ställen här, men det är helt dött alltså. Jag ska nog sluta fiska tror jag. Sälja alla fiskegrejer. Börja med dressyr istället. Köpa med en liten hund. Eller om man har en katt. Ja, en katt kan man ha. Så där då. Fiskedagen är slut. Slut för idag, tack för idag. Ja, vi har haft riktigt trögt fiske idag på stor fisk, men vi har fått lite gädda. Och det är så, förläggsfisket, man får kriga för att få huggen helt enkelt. Ja. Men jag tycker vi har gjort det bra ändå. Vi har kört grunt, vi har kört djupt, mellandjupt, olika ställen och verkligen försökt att bena ner det här. Men det är lite tufft ibland. Så är det. Ja. Glöm inte att prenumerera på den här kanalen. Så ses vi nästa gång, för vi kommer ta revansch på det här och bjuda på några stora fiskare i nästa film. Ha det bra! Ha det bra, hej då!